Granskning av Estonia-utredningen, del 11. Varför vill ingen tala om de döda kropparna? Del 1 av 2. Jag har bestämt träff med Åsa Myrberg. Jag tycker att det är viktigt att berätta hennes historia. Vi träffas vid Kapellskär, den plats på Sveriges fastland som är närmast MS Estonias förlisningsplats. Här finns en minnesplats. Men det var ju jättekul att komma hit. Vilken fin plats. Ja, jag visste inte ens om att det fanns ett minnesmärke här, måste jag säga. Jättefint var det. Ja. Verkligen. Ja, vi är alltså här med Åsa Myrberg och vi är ute vid Kapellskär eller Kappelskär, hur man nu uttalar det. Och Åsa är anhörig till Per Myrberg. Dan Myrberg. Dan Myrberg. Ja, precis. Det var min pappa. Och han omkom i samband med Estonias förlisning. Ja, och det vet du att han har omkommit? Eller? Det vet vi ju egentligen inte. Om man inte har någon kropp så säger man att man är saknad. Man blir dödsanmäld. Man blir dödsförklarad, men man är fortfarande, staten dödförklarar en, men man är fortfarande räknad som saknad. För man vet ju inte om människan är omkommen eller försvunnen. Nej. När var sista gången som du hörde något ifrån honom? Det var söndagen den 25 september 1994 och han reste till Tallinn på måndagen på eftermiddagen. Så sista samtalet vi hade var söndagen. Och då bestämde vi att vi skulle träffas på fredagen efter han kommit hem. Men det blev aldrig så. Nej. Och hur fick du reda på att han var en av de saknade? Min man Stefan ringde hem till mig på onsdag morgon vid 6-tiden. Då hade han hört på radion att Estonia hade förlist. Och då ringde han hem och sa, skulle inte Dan med till Tallinn? Jo, sa jag. Ja, det är en färja som har förlisat han. Då ringer jag direkt in till pappas lotskontor på Djurgården här i Stockholm. Och där är de ju helt upprörda, för det är ju ingen som vet vad som egentligen har hänt. De vet inte vilka som har överlevt, de vet inte vilka som är döda. Och då säger de att vi ringer så fort vi har några närmare uppgifter. Och 10:30 den förmiddagen så ringer en jurist från Sjöfartsverket som heter Johan Fransson. Och han berättar då att de fortfarande inte vet, men de har inga uppgifter om att pappa har överlevt. Så att han säger att Sjöfartsverket ska se till att pappa kommer hem. De ska bärga hans kropp och vi ska få begrava honom. Han avslutar samtalet med att staten tar hand om det sina. Staten tar hand om det sina? Ja, han berättar också att det är en befälhavare, inte den tjänstgörande utan pappa är med på båten för att examinera de 2 befälhavarna för lotsbehörighet. Så de ska köra in ta körkort för att vara lots kan vi kalla det för. Så de ska köra upp i Furusundsleden den här natten vid 3-tiden. Precis där vi befinner oss nu? Ja, precis. De skulle in då vid Söderarm? Vid Söderarm, precis. Och sen så gå söderut ner mot Furusund och in mot Stockholm? Och in mot Stockholm. Och då skulle befälhavaren av och picht ta körkort så att säga. Och den här resan när de åkte till Tallinn från Stockholm, då var det Arvo Andersen, befälhavaren som tjänstgjorde på den här resan, som examinerade sig, och han klarade också uppkörningen. Och Johan Fransson, när han ringer till mig den 28 september, då berättar han att Av och Picht har överlevt
den här andra befälhavaren, så jag ska få träffa honom dagen efter. För han är den sista som har sett min pappa vid liv, säger Johan Fransson. Och då befinner sig jag och Picht på en passagerarfärja. Antingen Mariella eller Silja Symphony. Jag kommer inte ihåg vilken av de färgerna. Och sen, det var han som skulle flygas till Huddinge? Ja, han skulle till Huddinge sjukhus och han var inte skadad. Men då alla skulle till Huddinge sjukhus för att undersöka i kropparna att det inte var något fel. Så dagen efter skulle jag få träffa honom vid lunchtid och höra hur pappas sista tid hade varit. Men det är ingen som vet vad som hände med honom efter han försvann Huddinge sen. sjukhus? Ja. Och vad hände sen då? Ja, sen börjar ju eländet om man säger så. Och för 28 år sedan när det här skedde, då trodde jag ju på vår regering och vår riksdag. Jag trodde att myndigheterna gjorde sitt jobb och skulle göra det jobb de var ansatta att göra. Idag har att bärga kropparna. Att bärga kropparna. Det var någon minnesgudstjänst också några dagar efter bara. De lovade i television, både Ingvar Carlsson och Carl Bildt, att allt skulle göras om omhänderta de döda. Och söndagen den 2 oktober 1994 då hade vi en internationell minnesgudstjänst för alla omkomna i Estland, Finland och Sverige. Klockan 18 var vi där i Gamla stan, mamma och jag, i Storkyrkan. Då var också Carl Bildt närvarande och Ingvar Carlsson, kungen och drottningen och allihopa. Och då lovar Carl Bildt och Ingvar Carlsson att allt ska göras för att omhänderta de omkomna. Och vi anhöriga tar ju självklart detta för givet. Även hela svenska folket tror jag vid den tidpunkten. Sen sker då det hemska som vi nu har vetskap om, som vi då inte visste om för 28 år sedan. Och det är ju att den dagen efter katastrofen så skriver kommunikationsminister Mats Odell under ett regeringsbeslut. Jag tänkte om vi nu pratar du om den 29. Ja. Jag tänker om vi går tillbaka till den 28. Ja, vad händer då? Vad händer då? Ja, 28 september är ju själva natten då när olyckan inträffar. Då ser vi för det första att Sven Hirdman, ambassadör i Moskva, skickar 2 fax till UD där Ryssland erbjuder sig att omedelbart, alltså klockan 11 den 28 september, dyka ner för att lyssna om det finns överlevande kvar i luftfickor. Han uppger då, Sven Hirdman, att det kan sitta människor upp till flera dygn i luftfickor. Och detta tackar UD, Utrikesdepartementet, nej till. De skickar inte heller ner svenska attackdykare att lyssna om det finns några, utan sitter det människor i luftfickor så skiter faktiskt Sveriges regering i det. Officiellt. Det kan ju vara att de har varit ja, det vet jag. Men officiellt så har ingen dykt för att höra om det är några överlevande kvar. Nej. Hur agerar polisen då den 28? Polisen i sin tur, de startar ju då, de påbörjar en förundersökning. Och den utses då som Birgitta Kronier som ansvarig för den. Hon är alltså chefsåklagare och påbörjar då förundersökningen. Tyvärr glömmer då Birgitta Kronier att kontakta oss anhöriga. 550 stycken svenska medborgare anses då, tror man, har omkommit. Och Birgitta Kronier väljer då, eller glömmer, att ta kontakt med oss anhöriga. Så vi får ingen hjälp av målsägarbiträden överhuvudtaget. Vi får alltså ingen rättslig hjälp alls, ingen av oss. Och vi är ju 1000-1500 personer som är närmast anhöriga. Men jag tänker på första dagen, gör polisen någonting aktivt per automatik när en sån här olycka händer? Ja, de startar ju förundersökningen och sen ser vi också att de påbörjar sitt arbete med att omhänderta omkomna kroppar. Redan samma dag som katastrof. Alltså de börjar räkna ut hur ska vi ta upp kropparna. Så polisen är snabbt igång och utför sitt jobb? Ja, det gör de. Professionellt, ja. I alla fall enligt dokumenten. Ja, precis. Men sen händer någonting, regeringen gör någonting. Ja, samma dag som katastrofen den 28 så skriver regeringen ett regeringsbeslut att de ber Statens haverikommission att hjälpa till i utredningen av orsaken till katastrofen i samarbete med Estland och Finland.
Men de skriver ingenting om att polisen ska samarbeta. Men däremot dagen efter, och det här jag menar att själva mörkläggningen av hela katastrofen startar. Jag tänkte att vi kan klippa in de dokumenten i filmen kanske, eller så lägger vi dem efter filmen. Ja, precis. Bägger regeringsbesluten. Ja. Då skriver de ett nytt regeringsbeslut den 29 september där de ger ett uppdrag till Sjöfartsverket. Regeringen ger ett uppdrag till Sjöfartsverket att undersöka om det går att omhänderta och bärga människor. Samma dag har polisen redan skickat till Statens haverikommission hur polisen vill alltså börja med det här jobbet direkt efter katastrofen. I och med att regeringen då hittar på det här nya beslutet att Sjöfartsverket, som inte på något sätt har ansvar för döda människor, utan de ska uppdra och se om det går att bärga dem. Men polisen har ju redan bekräftat att det går att bärga dem man hittar. Då börjar då Sjöfartsverket i flera månader undersöka om det går att hitta kropparna, fast vi redan vet att det går att hitta. Därmed menar jag att mörkläggningen börjar den dagen när Sveriges regering under ledning av Carl Bildt fråntar polisen deras arbetsuppgifter att omhänderta de döda. Mm. Och jag menar att om regeringen hade velat omhänderta de döda, då hade man redan samma dag givit beslutet åt polisen att omhänderta de döda. Inte att uppdra om det gick att omhänderta, för det visste vi ju att det gick. Mm. Man kan ju bara spekulera i varför nu så här lång tid efteråt att kropparna ligger kvar och varför det är så känsligt för myndigheter att bärga kropparna. Jag kan inte tänka mig vad det skulle vara. Nej, och det är där som är problemet, för att om Sverige hade velat omhänderta kropparna så hade vi självklart gjort det. Vi hade mycket pengar, vi hade inga problem, polisen visste exakt hur de skulle göra. Men någonting gör att Sveriges regering och riksdag anser att kropparna får inte omhändertas. Så istället för att omhänderta kropparna så anlägger Sverige en massgrav. Mm. De låter de här människorna ligga kvar i högar, halvnakna. Män, kvinnor och barn. De har ju dött på det mest fruktansvärda sätt med brutna armar och ben. Och där ligger de nu. Ja, vi kan ju bara spekulera i att de har dött. De är ju saknade fortfarande. Ja, det vet vi ju inte heller, för vi har inte sett en enda kropp. Och var det nästa sak som hände då? Var det beslutet att täcka över vraket? Då kommer det totalt makabra som händer i detta civiliserade land Sverige. Att man beslutar då att istället för att omhänderta de här människorna så tvingar man dem att ligga kvar i vad jag kallar massgraven, och så beslutar man då att vi gjuter in det i betong. Både fartyg och våra döda barn och föräldrar. Det är för mig helt osannolikt. Hur kan det ens ha kommit upp ett sådant förslag? Mm. Och då beslutar, i det här fallet är det då Ingvar Carlssons regering som beslutar att vi ska täcka. Och polisen säger då i papperna som vi kommer lägga ut att man beräknar att det är 125 döda människor som ligger utanför vraket. Och officiellt samlar man inte ihop de här, utan de ligger kvar. Sen täcker man dem med 65 000 kvadratmeter markväv. Och efter det så häller man över grus och sand på 300 000 ton ovanför. Man krossar alltså de här döda kropparna. För att ha som ett fundament för den här sarkofagen? Ja, exakt. Mm. Och de brott som svenska staten har begått, alltså griftefridsbrott mot dessa omkomna kroppar, är ju fruktansvärd. Mm. Ja, och och det här är 95, vilken månad? Ja, de börjar väl det här i början på 95. Nu har jag inte papperna med mig, men det startade ju 95. Ja, och då måste de ha gjort den här geologiska bottenundersökningen innan. Ja, och det är därför man är tvungen att hälla på allt grus. För det finns inga berg att fästa betongövertäckningen i. Och när de dumpar ner de här 300 000 ton grus och sten så framkallas det ett skred.
ett jätteskred som gör att det går inte att fortsätta arbetet. Och svenska staten blir då stämd av företaget som har påbörjat arbetet och även de i Holland då, som bygger de här betongmadrasserna som fartyget ska kläs in i. Och den officiella versionen då från myndighet Sverige? Ja, från myndigheten Sverige eller från vår regering och riksdag är det att de stoppar arbetet för att JAIC ska kunna utreda orsaken till olyckan. Ja, men var det inte någonting med respekt för de anhöriga också? Jo, och för respekt, för vi anhöriga, vi motsatte oss totalt. Att gjuta in döda människor, istället för att omhänderta dem så väljer då Ingvar Carlssons regering att gjuta in dem i betong. Det finns ingen logisk förklaring till det. Man räddar ju man omhändertar ju de kroppar som går att omhänderta. Så att det för mig, det är helt osannolikt hur det kunde. Och varför opponerar sig ingen? Journalister, åklagare, poliser. Ingen sa någonting om det. Nej. Ja, du har ju, Åsa har ju gått in ganska mycket för det här, för att gräva i det och försöka få begrava din far. Ja. Och jag säger ju så här att det enda jag vill... Men det handlar egentligen om att dödförklara din far. Ja, jag vill se att han är död och jag vill att han ska få en kristen begravning som alla andra människor. Och ett avslut för dig. Ja, och ett avslut för oss. Så att det här handlar inte om någon sorg eller något, utan det handlar om rättvisa, mina mänskliga rättigheter. Jag anser att det är min pappas kropp, det är inte statens kropp. Och vill jag och min familj begrava honom, då har vi rätt att göra det. Vi får inte ens hämta pappas kropp själv. Vi är förbjudna att åka och plocka upp honom. Hur började din kontakt med myndigheter då? Det började ju då med att jag polisanmälde. Jag såg en dokumentär, Estonia, fyndet som ändrar allt. Och då fick vi se ett jättestort hål. Då polisanmälde jag till svensk polismyndighet och till åklagarmyndigheten och ber att de påbörjar en ny förundersökning för att utreda vad kommer hålet från, och vi får också veta att det är vittnen som har sett militära transporter köra ombord den här natten. Det här är 2019 då? Ja, det är 2019. Och första anmälan jag gör, när han spelar in det 2019 och det visas på tv 2020. Så första avsnittet av den dokumentären visas den 28 september 2020 och jag polisanmäler det hela den 16 november 2020. Och då påbörjar riksåklagare Petra Lund skicka det här vidare till konstitutionsutskottet. För enligt svensk polis 1997 så la de ner förundersökningen med uppgifterna. Det var då brott mot sjölagen, vållande till annans död. De vet inte vem som har begått brottet och de vet inte vilket brott den har begått. Och då som det ser ut, om vi tittar på den lagliga delen idag, så är det alltså ett bogvisir som har begått ett brott, för den trillade av. Och vilket brott bogvisiret har begått, alltså vilket brott mot sjölagen den begick när den hoppade av, det vet vi inte. Och jag har ställt frågan till riksåklagaren om ett bogvisir i sig kan begå ett brott. Nej, säger hon, då det måste vara en människa som har begått brottet. Och då frågar jag, vem är då människan? Men menar du nu på fullaste allvar att de menar att ett bogvisir har begått ett brott? Lagtexten blir så. Ja, för okej. Orsaken till vad regeringen kallar de kallar det här för en olycka. Olyckan beror på att MS Estonia har tappat sitt bogvisir. Och då blir ju slutrefrängen, det är helt galet, men då blir det så att polisen säger att någon har begått ett brott mot sjölagen. JAIC säger att brottet som har begåtts har utförts av bogvisiret. Men vilket brott bogvisiret har begått mot sjölagen, det framkommer inte. Man har skapat ett moment 22. Ett moment 22. Så vi vet ju inte vem som har begått brottet och vi vet inte heller vilket brott. Då säger konstitutionsutskottet då, som jag fick upp det här i konstitutionsutskottet i december 2020. Då säger de att brottet som har begåtts är preskriberat. Och då säger jag, det kan ni inte veta, för ni vet ju inte vilket brott det är. Om det är mord, sabotage eller terrordåd, då är det ju inte preskriberat. Men nu anser de att det är preskriberat. Men de vet ju inte vilket brott de pratar om. Och då inser jag att det här är en mörkläggning. Det finns ingen logisk sanning i någonting.
För vi vet ju inte vilket brott som har begåtts. Men man lägger ner det för det är preskriberat. Men när det här hände, den här fruktansvärda katastrofen inträffade, då trodde väl du att myndigheterna skulle göra allting? Ja, självklart. Och både Carl Bildt som var statsminister när det hände och även Ingvar Carlsson, de står ju i tv och lovar att allt ska göras för att omhänderta de omkomna. Och då menar jag som anhörig och alla andra anhöriga att då ska ju göras någonting om vi får upp 200 kroppar, 300 kroppar, 400 kroppar eller 15 kroppar. Det spelar ingen roll. Vi fick inte upp en enda kropp. Nej. Nu avbröt jag dig lite där när du pratade om det juridiska. Ja, hur vi fortsätter då. Ja. Då visar det sig att konstitutionsutskottet har då ingen anledning att lägga ner mitt ärende förutom att de säger att brottet är preskriberat. Då skickar jag in en anmälan till och kommer upp till konstitutionsutskottet ännu en gång. Och då säger jag att tänk om brottet är massmord. Tänk om brottet är grovt sabotage. Tänk om brottet är att någon stat har tjuvat något från en annan stat och den första staten tyckte inte det var kul utan de bestämmer den där båten, säger vi till, nu vänder ni och åker tillbaka med det ni har tjuvat. Och då la de ner det ännu en gång och då hade de ingen skäl att lägga ner det utan de bara ville lägga ner det. Och då går jag vidare till polisen som jag anmäler då. Jag anmäler svenska staten för mörkläggning. Jag anmäler att min pappa eventuellt har blivit mördad. Jag anmäler allt jag kan. Och alla brott som jag har anmält läggs under sekretess omedelbart. Och alla brott som jag anmäler, oavsett om det är mord, mörkläggning, brott mot griftesfridslagen, det spelar ingen roll vad jag anmäler, så anser åklagaren att brotten inte hör under allmänt åtal. Jag har nu frågat, jag har till och med skrivit till kungen. Och förlåt, bara allmänt åtal, är det en speciell åklagare som beslutar då? Nej, så här är det att i Sverige finns det generellt vad vi vet om då, officiellt finns det 2 åtalsformer. Allmänt åtal, det är i stort sett alla brott. Särskilda åtal, det är alltså förtalbrott. Det är allmänt åtal har alla åklagare i Sverige total åtalsplikt för. Det betyder att oavsett om du skickar in en angivelse men en åklagare vet att det är ett allmänt åtal, då är de tvungna att ta upp det till åtal. Särskilda åtal, det måste du polisanmäla själv. Det är hemfridsbrott, det är förtal, det är inte ett allmänt åtal utan det är ett särskilt åtal. Sen är det något att åklagarna eller vad vi svenska allmänheten inte känner till, så finns det andra åtalsformer. Det finns till exempel åtalsimmunitet. Det betyder att du aldrig kan åtalas för ett brott du har begått. I Sverige kallas det bland annat för abolition och det betyder att det är en brottslig gärning som absolut inte får komma upp i svensk domstol. Och det här vet inte allmänheten om, men det ligger i vår grundlag. Och åklagarna säger till mig att det finns bara 2 åtalsformer, särskilt åtal eller allmänt åtal. Och det här ligger då inte under allmänt åtal, alltså Estonia-katastrofen. Jag googlade abolition och då kom det upp, det verkar ju gå långt tillbaka till kungen och var ja, exakt. Någon väldigt gammal. Ja, det är en gammal grund. Och det är faktiskt i vår grundlag, vilket är, egentligen är ju Sverige sagt att det är en demokratisk rättsstat. En sån grundlag kan inte finnas i en lag i en demokratisk rättsstat. För där är det, de enda som kan bestämma om abolition, det är regeringen. Nej, men abolition, det blir ju ett carte blanche. Ja, det blir det. Alltså diplomatimmunitet. Ja. Eller nästan ännu högre. Ja. Och är det så som det är i mitt fall, då fråntar ju svenska staten mig exakt alla mina lagliga rättigheter. Jag är alltså en målsägande och jag är ett brottsoffer. Min pappa miste sitt liv beroende på att någon har begått ett brott mot sjölagen. Alltså dör han. Jag får inte veta om han är mördad. Jag får inte veta någonting. Jag vet inte ens om han finns där på båten. De fråntar mig alla mina lagliga rättigheter. De begår också grova brott mot mina mänskliga rättigheter. Och de begår grova brott mot 2 artiklar i Europakonventionen.
Varför gör mitt land det här för mig, mot mig? Det enda jag vill, det är att få begrava min pappa. Och jag vill kunna omhänderta honom själv, om det så krävs. Alltså skicka ner en dykare, betala kostnader, plocka upp hans kvarlevor och begrava honom. Men jag får inte det för Sverige. Nej. Det som har hänt på senare tid nu, det var ju Ingvar Carlssons uttalande att han tyckte att bevisen skulle komma fram. Ja, vad han nu menade vad han nu menade med det. Och det hände ju ingenting heller. Nej. För problemet är ju att Estonia ligger idag under försvarssekretess. Och den första frågan allmänheten borde ställa oss är ju då, vad gör en civil estnisk passagerarfärja vad har den med svenska försvaret att göra? Det är ju fråga nummer 1, hur kan det hamna under försvarssekretess? Det handlar om rikets säkerhet. Då har jag kollat med Säkerhetspolisen, med Säpo, och min pappa var inte levande, någon fara för riket. Och då anser jag att hans kropp kan inte heller vara någon fara för rikets säkerhet. Hur kommer det sig då att jag inte får omhänderta honom själv och begrava honom? Och för att istället för att omhänderta människor som då regeringen tog ifrån polisen som arbetsuppgift, så anlägger man då en massgrav. Och för att människor då ska tvingas ligga kvar, så hittar också regeringen på en helt ny lag, gravfridslagen. De har ingen jurisdiktion på att göra en sån här lag på internationellt vatten. Man konstruerar då en lag över ett estniskt fartyg, det är inte ens en svensk båt, som ligger i internationellt vatten, i finsk ekonomisk zon. Men Sverige hittar på en lag att vi ska betrakta det estniska fartyget som ett vrak. Och jag säger att jag betraktar det inte för ett vrak, jag betraktar det för vad det är. Eller förlåt, jag betraktar det inte som en grav, jag betraktar det för vad det är, ett vrak. Och jag har kontaktat Svenska kyrkan, och de uppger då att det har aldrig skett någon begravningsgudstjänst, utan man hade en bönegudstjänst i november 95, och den la man då 2,5 kilometer ifrån vraket. Antagligen av den anledningen att jag tror inte Svenska kyrkan kan stå och hålla en bönegudstjänst över en massgrav. Det låter ganska makabert. Så då har man haft bönegudstjänsten 2,5 kilometer bortom de döda människorna. Och Svenska kyrkan, det har jag papper på, de säger att de här omkomna människorna ska alltså begravas när de omhändertas och återbördas till sin hemort. Än har ingen återbördas till sin hemort. Det betyder att ingen människa är begravd, men ändå har vi en grav, och vi har en gravfrid. Det finns ju varken en grav eller en frid. Det finns ju ingen som är begravd. Och något som är lite konstigt också, det är ju, jag har ju försökt hitta ett officiellt sjökort där man kan se den här gravfridsplatsen som svenska regeringen har beslutat om. Ja. Och varken Sjöfartsverket hänvisar till finska motsvarigheten. Ja. Och de säger, vi märker inte ut det på våra sjökort, den platsen. Ja, det är helt otroligt. Så det finns ingen möjlighet för till exempel fiskare. De kan tråla, de vet inte att det finns en grav. Nej. En låtsasgrav där under. Men på något sätt så är det väl allmänt känt bland yrkesfolk var det ligger. Men då det är måste inte de utmärkt alltså, någonstans. Det enda stället som du kan hitta var gravfriden är exakt med koordinater, det är på Sveriges regerings hemsida. Ja, du kan hitta det i lagtexten också. Ja. Men om du då är fiskare i Finland och ska ut och tråla, läser du då svensk lagtext eller svenska regerings hemsida? Om vi nu är unga och inte vet att den här katastrofen hände där. Nej, det är så dumt så det finns inte. Jag tror att vi måste ta en liten paus. Ja. Tack. Tack. Nu följer de dokument som Åsa och jag talar om. Kommunikationsdepartementet, regeringsbeslut 1, 1994-09-28. Statens haverikommission.
Uppdrag till Statens haverikommission att biträda i utredningen med anledning av passagerarfärjan Estonias förlisning. Den 28 september 1994 förliste passagerarfärjan Estonia sydväst om Finska Utö. Fartyget förde estnisk flagg. Regeringen uppdrar, efter samråd med företrädare för Estlands regering, åt Statens haverikommission att biträda i utredningsarbete med anledning av passagerarfärjans förlisning. Det ankommer på Statens haverikommission att besluta om experter som ska delta i utredningsarbetet. Regeringen kommer senare att föreskriva hur kostnaderna ska betalas. På regeringens vägnar Mats Odell, Jan-Olof Silén. Kopia till Justitiedepartementet, Försvarsdepartementet och Finansdepartementet. Kommunikationsdepartementet. Regeringsbeslut 1994-09-29. Sjöfartsverket. Uppdrag till Sjöfartsverket med anledning av passagerarfärjan Estonias förlisning. Passagerarfärjan Estonia förliste den 28 september 1994 utanför Finska Utö. Fartyget förde estnisk flagg. Vid förlisningen omkom ett stort antal passagerare och besättningsmän, varav huvuddelen var svenska medborgare. Regeringen har den 28 september 1994 beslutat att uppdra åt Statens haverikommission att biträda i utredningsarbetet med anledning av förlisningen. Regeringen uppdrar åt Sjöfartsverket att i kontakt med behöriga myndigheter i Estland och Finland skyndsamt undersöka och till regeringen redovisa de tekniska och legala förutsättningarna för att återfinna och omhänderta omkomna från färjan Estonia. På regeringens vägnar Mats Odell, Jan-Olof Silén. Kopia till Justitiedepartementet, Utrikesdepartementet, Försvarsdepartementet, Försvarsmakten, Statens haverikommission. Polismyndigheten i Stockholms län, Polisoperativa avdelningen, Tekniska roten. 1994-09-29 till Statens haverikommission angående förlisningen av MS Estonia, angående eventuella undersökningsinsatser sett ur kriminalteknisk aspekt. Innan en eventuell bärgning och undersökning av fartyget bör en sök- och bärgningsinsats utföras efter eventuella kroppar på botten i vrakområdet. Det undersökta området bör bli cirka 1 kvadratkilometer runt vraket. De avlidna, vilka sannolikt ligger på botten, kan lokaliseras med hjälp av sonarhydrofon och bärgas med hjälp av undervattensfarkost med manipulatorarmar. Eftersom ett stort antal sannolikt ligger på botten utanför vraket på ett så stort djup som är aktuellt och det mycket låga bottentemperaturen som råder på detta djup, så kommer dessa kroppar aldrig att flyta upp eftersom trycket håller dem nere och den låga temperaturen medför att någon nämnvärd gasbildning hos de avlidna ej förekommer. För att underlätta identifieringsarbetet föreslås följande var fartyget och dess skador utvändigt är dokumenterat. Bör denna insats avbrytas och fartyget och kriminalteknisk expertis kan då genomföra en bedömning av skador etc. Möjlighet finns att med undervattensfarkostens manipulatorarmar och hydrauliska verktyg klippa eller med små sprängladdningar ta sig in i vraket på vissa ställen för undersökning. Förmodligen finns större mängder bråte som blockerar gångar och hytter. Beträffande eventuella insatser med farkost eller dykare bör en mycket noggrann riskanalys genomföras. Säkring av dokument. För att identifiera personer i och omkring vraket kan det bli nödvändigt att säkra dokument. Metoder för säkringsförfarande finns vid tekniska roten. När handlingar hamnar i vattnet så klibbar dessa ihop, varför det efter bärgning är absolut nödvändigt att frystorka materialet för att det därefter ska bli möjligt att separera och tyda handlingarna. Eventuell bärgning. Vid en eventuell bärgning av vraket är för själva bärgningsinsatsen en bärgningsledare ansvarig. Observeras bör dock att kriminaltekniker med specialistkompetens för aktuellt område bör vara delansvarig gemensamt med en grupp
kriminaltekniker för omhändertagandet av kroppar. Säkrande av eventuella oläsbar samt dokumentation. Dessa kriminaltekniska undersökningar bör inledas redan på platsen eftersom det annars väsentligt kan försvåra spårsäkring och identifieringsarbetet. Eftersom djupet på platsen och det mycket oskyddade läget väsentligt försvårar en eventuell bottenundersökning finns följande möjligheter. När det aktuella bottenområdet är genomsökt och de kroppar som eventuellt påträffas har bärgats så bör en kompletterande videodokumentation utföras över väsentliga delar av vraket, som till exempel fartygets ventiler, dörrar och andra öppna eller öppningsbara delar på skrov och överbyggnad. Därefter får en teknisk bedömning utföras angående en eventuell tätning av öppna delar för att vid en eventuell bärgning inte förlora väsentligt material. Om en bärgning av vraket blir aktuell bör de ansvariga kriminalteknikerna så snart ske kan få kontakt med ansvarig bärgningsledare för att gemensamt planera lyftet i förhållande till de kriminaltekniska aspekterna i samband med bärgningen. Generalplansritningar har begärts från rederi AB Nordström och Thulin, vilka inte vill lämna ut något material utan SOK:s medgivande. Representant sjöteknisk utredare från SOK kontaktades ovanstående datum för beslut. SOK skulle meddela rederiet att ritningarna snarast skulle översändas till undertecknad. En detaljplan för undersökningsförfarandet kommer att utarbetas gällande undersökning av fartygsvraket vid en eventuell bärgning. Detaljplan för sök och bärgning av kroppar finns. Detta PM är utarbetat efter framställan från chefen för tekniska roten i Stockholm dag som ovan. Hans Lundberg. Polismyndigheten i Stockholms län. Polisoperativa avdelningen tekniska roten. 1994 1003. PM angående åtgärder vilka initialt bör genomföras i samband med bottenundersökning i förlisningsområdet och runt vraket. Åtgärderna föreslås i punktform 1. Först bör från den svenska polisen utses ansvarig för bottenundersökning och bärgning av kroppar utanför fartygsvraket. Samtidigt bör en ansvarig chef utses för kriminaltekniska undersökningar ombord på fartygsvraket vid en eventuell bärgning. En ansvarig kriminaltekniker vilken ansvarar för förberedelserna för identifiering redan på plats bör utses. En ansvarig kriminaltekniker vilken ansvarar för förberedelser för identifiering redan på platsen bör utses. Dessa kriminaltekniker bör snarast få möjlighet att personligen få möjlighet att träffa ansvariga från Åbopolisen, Centralkriminalpolisen i Helsingfors, finska sjöbevakningen samt få möjlighet att granska de videodokumentationer som utförts. Tolkar från finska polisen bör ställas till omedelbart förfogande. Tolkarna bör vara sådana som teknikerna tidigare känner och som i tidigare ärende hjälpt till. 2. Omedelbar kontakt med finska sjöbevakningen för att kontrollera eventuella bottenströmmar på platsen. Uppgifter angående väder- och strömförhållanden bör omedelbart kontrolleras med SMHI:s marina prognostjänst och motsvarande i Finland. Observera, uppgifterna bör vara mycket detaljerade. Sökområde. Fartygets förlisningsposition och de av fartyg och helikoptrar meddelade positionerna vid förlisningen måste införskaffas. Fartygsvrakets nuvarande position måste införskaffas. Därefter kan ett sökområde beräknas. Området bör minst vara 1 kvadratkilometer. Sökningen ska utföras med undervattensfarkost försedd med sonar och manipulatorarmar. Ett fartyg med kapacitet för ett sökuppdrag med dessa speciella svårigheter, svår sjögång, öppet läge etc. bör ställas till förfogande. Till exempel finska statens oljesaneringsfartyg, svenska kustbevakningens motsvarighet KBV 010 eller motsvarande. De kroppar som påträffas på botten och bärgas med farkostens manipulatorarmar bör redan ombord på fartyget märkas upp och dokumenteras inför en kommande identifiering.
Dokument vilka påträffas på botten ska omedelbart säkras och transporteras för frystorkning. Direktiv angående säkring och frystorkning kommer att meddelas vid eventuell operation. Personalåtgång. En grupp bestående av 3 kriminaltekniker i samband med bottenundersökningen runt vraket bör snarast utses. Gruppen bör vara tillgänglig ombord på fartyget vid sökning och bärgning av kropparna. För dokumentation, uppmärkning av kroppar etc. Frågan om vem som ska vara kriminalteknisk ansvarig vid en eventuell bärgning bör snarast utredas. Finsk eller svensk polis. När det gäller dykinsats finns följande möjligheter. Punktdykning. Dykare på botten på det aktuella djupet cirka 90 meter kan i stort sett arbeta cirka 1 timme, vilket kräver dykning från dykarklocka. Dekompressionstiden är mellan 10 till 20 timmar. Mättnadsdykning. Dykare kan vara på botten i cirka 3 timmar, maxtid. Därefter måste dykarna vila minst 12 timmar sammanhängande vila, vilket gäller för varje dykpar. Dekompressionstiden i tryckkammaren är cirka 14 dagar. Arbetsinsatser med dykare kräver en mycket stor ytorganisation och lång tid för dessa djup. Farkostundersökning. Med ett undervattensfarkostsystem är det fullt möjligt att dokumentera hela vraket utvändigt och de skador som finns. Vissa spår och även kroppar kan bärgas med hjälp av farkostens manipulatorarmar. Insatser kan ske med olika typer av farkoster. Mantis är en typ av farkost som kan bemannas med en pilot som kan videodokumentera allt av intresse. Farkosten kan även manövreras från ytan utan pilot. Farkosten har manipulatorarmar. Ultimale är en stor farkost utan pilot. Farkosten styrs från ytan. Farkosten kan förses med manipulatorarmar för vissa typer av arbetsinsatser. Olika hydrauliska verktyg kan manövreras med manipulatorarmarna. Det är väsentligt mycket säkrare än dykningar och även tidsbesparande eftersom de olika farkostsystemen kan opereras dygnet runt. Stockholm dag som ovan. Kriminalkommissarie, chef för tekniska roten Leif-Åke Andersson. Sändlista internt. Länspolismästare Stockholm, polismästare Sune Sandström. Chef för kriminalavdelningen Rikskriminalpolisen Jan Olsson, chef för våldsroten.